Transformers Animated Rodimus Prime. Eller ja, Rodimus. Här har ni han. Äntligen efter mycket om och men så har jag fått tag i Rodimus. Det här är den japanska versionen. Det ser man klart och tydligt på färgerna här att det är metallic färger. Och han är inte riktigt röd utan han är mer en lila röd metallic färg. Om vi tar in classic versionen här. Så. Så får vi se ni tydligt skillnaden på färgen här. Har även en, ser ni även storleksmässigt hur att så här. Att Classics Rodimus faktiskt är lite längre och lite större om man bortser från den här. Lite bredare. Kanske. Ja. Men ni kommer få se mer av honom sen. Så att vi ställer honom åt sidan. Som sagt, han kommer med sin båge. Och gimmicken är helt enkelt tjong. Och tjong. Sådär. Den här är någon slags ljuslila metallic färg. Så vi lägger den där. Rodimus då. Som sagt. Återkommer han. Är väldigt lika bakifrån. Tror man sneglar lite grann på den här. Trevligt, trevligt. Lite motor, schysst autobotlogga och så vidare. Så, ja, riktigt trevligt. Kan redan nu säga att det här är en av mina nya favoritanimated figurer. Så då, för att transformera honom så börjar man helt enkelt med att lossa fötterna här bakom. Så. Så jag har fått loss dem. Sen är det så att vi måste lossa. Jag sitter typ som på en peg här. Så. Samma sak här. Peg här. Sådär. Så. Drar vi ut dem. Så, när man då fått loss benen här, då lossar man här försiktigt. Så, vi tar och pillar lite här för att vrida runt. Sådär. Vi vänder på han. Vi pressar in däcken under. Sådär. Så, vi lyfter upp den här samtidigt som vi vrider runt hans huvud. Så, vi fäller tillbaka den här dit. Vi lyfter upp den här biten och fäller den dit. Så, de här ska upp så långt de bara kan. Så där. Vi tar hela den här biten och vrider runt den. Vi tar de här små gråa grejerna. Pressar upp dem här och där. Sen tar man fötterna och man pressar dem tills man hör klick. Så, för att få dem raka. Så där. Sista vi gör. Vidare runt handen, armen och plockar ut armen. Och samma sak här. Så där. Så. Och vi pressar in dem så långt vi kan. Här har vi honom då. Rodimus Prime. Han kan självklart hålla i sin båge. Så där. Så. Bara rätta till halsen lite grann. Här har ni honom. Så. Så som ni ser så är han riktigt trevlig. Först känns han väldigt rörlig. Han är rörlig här. Hur? Jag sitter på en ball joint. Han har knä. Han har benet som går på. Han till och med rör lite midjan. Armen går. Om man bara tiskas lite grann. 360. Armbågen. Och runt. Handen upp och ner. Och huvudet fram och tillbaka, upp och ner och vad du nu vill ha rätt som. Så där, vi tar och rättar ut hans ben. Och sen så ska vi rätta ut honom. Ska vi bara ställa han. Så han står ordentligt. Så ska vi ta in Classics Rodimus. Så där. Här ser ni hur mycket mindre Classic-figuren är jämfört med Animated. Så att mindre bil, större bil, mindre robot, större robot. Återigen så ser ni
färgskillnad på dem, på röd och lila. Så, om man säger så här, hade jag vetat förut innan jag började köpa på mig alla animated figurer att de japanska skulle ha så fräck färg, så att alla de här japanska, de kommer i någon metallic, de har lite grymma, alltså, de har riktigt trevlig färg, de är ordentligt, de känns ordentligt gjorda, det är ingen skillnad mot Hasbro sådär, men de känns lite tajtare i lederna och färgen är snäppet bättre, alltså de har just det här att de har lite metallic, de har lite vassare färg helt enkelt. Så att jag rekommenderar verkligen att få tag på de japanska animated figurerna. Finns att få tag på tfsource.com. Men för er som vill veta så kan man även ha den lite längre ner den här. Så. Jag har inte hittat mitt favoritställ, min favoritställning eller vad man ska säga. Jag tror att jag gillar att ha den där mest. Så. Rodimus då, han är fruktansvärt poserbar och en helt fantastisk figur. Jag gillar honom verkligen. Han tycker att han är klockren. Och som jag sa tidigare, kan ni få tag på honom så fixa honom, för han är grym om man gillar animated. Så hoppas ni har gillat den här reviewen. Det här är Transformers Japanese Animated Rodimus Prime Major Prime, eller vad de nu ska ha det som. Men Rodimus i alla fall. Ta-da!